We make it clear again tonight that no matter how long it takes, no matter where you hide, if you are a threat to our people, the United States will find you and take you out. Sent under måndagskvällen så rapporterade flera amerikanska medier att Al-Qaidas ledare dödats i en CIA-ledd drönarattack i Kabul under helgen. Redan i april så fick Joe Biden uppgifter från CIA om Al-Qaida-ledarens gömställe i Kabul, och förra måndagen så gav presidenten grönt ljus till attacken. Vi ska ta och välkomna Hans Brun som är terrorforskare. Hans, hur planeras och går sedan en sån här attack till? Ja, typiskt sett så, och det här vet vi utifrån tidigare verksamheter och tidigare operationer mot Al-Qaida. Typiskt sett så sätter man samman en liten grupp av experter och analytiker som i princip inte gör någonting annat än att jobba med just den här personen, just det här problemet. Och de har möjlighet då att inhämta information från olika källor. Det kan röra sig om signalspaning som man tar från NSA. Det kan röra sig om satellitspaning som man tar från andra myndigheter. Det kan röra sig om CIAs egen verksamhet inne i Afghanistan, där man har olika typer av mänskliga källor som man har rekryterat på plats, och kanske egen personal också. Sen lägger man ett ganska omfattande pussel under lång tid, tills man vet med någon slags rimlig säkerhet vad man tror sig veta. Så presenterar man det i ett underlag då för högre chefer och beslutsfattare. Och är materialet tillräckligt bra så går det vidare då till den amerikanska presidenten till sist. Och Hans, hur säker kan man vara på att den versionen som USA presenterar och berättar om, att den stämmer? Vi kan nog förutsätta att Zawahiri är död. Man skulle inte skicka fram president Biden på det här sättet annars. Däremot så är det inte säkert nödvändigtvis att det var en drönarattack. Man kan mycket väl använda sig av annan teknik som man just nu vill hemlighetshålla för omvärlden av olika skäl. Det kan vara att man har personal på marken, det kan vara ny teknik som man vill hålla hemlig för en tid. Det är inte det viktiga i det här sammanhanget, hur det här gick till, utan det som är riktigt intressant och viktigt är det faktum att vi vet att Al-Qaida faktiskt finns på plats återigen inne i Afghanistan, och det är ju oroväckande. Och det här är någonting som har bekymrat mig och mina kollegor i snart ett års tid sedan USA lämnade Afghanistan förra året. Och Al-Zawahiris död, vad innebär det här för Al-Qaidas framtid? Ja, framförallt så är det här symboliskt viktigt för den amerikanska regeringen och för amerikanska folket, eftersom oerhört många amerikaner omkom för drygt 20 år sedan i de här terrorattackerna. Så att det är så att säga slutet för en era. Cirkeln sluts lite ironiskt i och med att Al-Qaida är tillbaka i Afghanistan, där man en gång i tiden började på 90-talet. Och man började ju med att planera då olika attacker mot amerikanska intressen. De här ambassadattackerna 1998, attackerna mot ett amerikanskt örlogsfartyg år 2000, och sen då 11 september 2001. Så att cirkeln sluts, nu börjar allting om igen från början. Och Al-Zawahiris död, tror du att det kan väcka någon motreaktion från Al-Qaidas håll och att försöka hämnas hans bortgång? Ja, Al-Qaida har ju sedan 90-talet förklarat sig vara i krig mot USA och västvärlden, så att vi måste förutsätta, oavsett om han är död eller inte, att Al-Qaida tänker försöka skada i första hand amerikanska intressen runt om i världen. Den risken finns kvar. Den har varit ökat eller minskat, skulle jag säga, på grund av det här, utan de finns där ute och vi kommer att höra av dem snart igen i någon form. Och om vi tänker på Al-Qaidas storlek historiskt sett och om vi jämför med idag, hur stora är de idag? Ja, det är ju en spillra av den storleken som de hade före invasionen av Afghanistan 2001.
då hade man ju tusentals medlemmar och operatörer i tjänst både i Afghanistan men även i många andra länder. Idag är ju organisationen delvis en skugga av sin forna storhet, så att det är inte alls samma, man har inte alls samma personella förmåga som man hade för 20 år sedan, men organisationen finns kvar. Och det stora problemet som jag ser det, det är den här enorma mängden militär utrustning som USA lämnade efter sig i Afghanistan. Ibland ganska sofistikerad utrustning. Vi pratar om hundratals ton vapen och ammunition, mörkerkikare och annan sofistikerad utrustning. Hans, stort tack för att du gästade oss och ville tala om det här. Den egyptiske läkaren Ayman al-Zawahiri, 71 år, han anses vara en av hjärnorna bakom terrorattackerna den 11 september 2001. Och han var länge al-Qaidas andre man bakom Osama bin Laden och tog över som ledare i juni 2011. Vill ni läsa mer detaljerat om den här händelsen så gör det gärna på aftonbladet.se. För nu så tackar vi för oss.